Försten till punkten där. Då kör vi. Go, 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 go. Vad satte du, Luke Lake? Okej, vad är plan? Alltså jag vill vi gör racingbana ett försök till. Nu landar vi, ser ni allihopa? Ja. Det här huset där, där finns det en bil. Okej. Okay. Right. Ska vi landa i det huset? Gå i samlad familjetrupp, hålla i hand. Vad han? Jag låter. Vi knyter sånt där snöre mellan i midjan. Ja, still serious navi. Ja, det är det. Okej, det är planen. Och sen så hittar vi tre bilar. Ja. All right. Jag tror det finns en där, så tror jag det finns en på den andra parkeringsplatsen. Och sen skulle du kunna köra liksom någon bit till, ifall det är så. Ja, vi måste ju inte hitta alla här, tänker jag. Nej, men precis. Okej. Okay. Det måste ju. Alltså, åh, den där rösten också. Första och sista gången jag var med där, ja. Okej, här är en snopp. Har du vapen? Snyggt, va? Okej, jag har en... till om ni behöver, om det är någon där nere, för jag har två pickadoller. Eller två vapen. Snyggt. Det är lite folk ute på racingbanan som jag ser. Åh, nej, jag drog nästan honom. Han hade någon guld. Jag träffade han tre gånger för massor. Har du gjort det, alltså? Ja, tyvärr inte. Segt. Jag hör en kista innan jag går in och pockar den, alltså. Oj, han har snipper. Jag kan inte challenge han med min... Jag har HS, eller han? Åh, fan. Jag har en... Alltså, har jag bäst aim i Sverige? Åh! Åh! Nej! Åh! Jag tror att jag har bäst aim i Stockholm. Nej, det är inte så. Alltså, först var det Sverige, sen så bara, okay, kanske inte Sverige, Stockholm. Men alltså, jag träffar alla. Alla. Men hade jag haft ett bättre vapen? Han ligger väl och ressar där borta. Jag har en grå revolver. De håller på att resurrecta säkert sin kompis. Ja, han sitter bakom planken fortfarande. Ah, han träffar mig. Gjorde. Det fanns ingen bil. Åh, jäklar! Nej. Jag har inget vapen. Eller jag har ju något jag ska bygga med. Nice tapes. En till samma ställe. En till knockad. Ja. Han... Ja, knockad till. Nice boys. Det är en... Eller, dog alla? Jag tror det. De puffade. Ja, jag tror det. Shit, okay. Vad bra du är. Åh, det är en C4 här, akta. Ligger på marken? Eller är du som har... Jag tror det är min. Jag tror det är min. Alltså, aldrig mer något annat än revolver, säger jag. Men alltså, den är så, men, alltså hur kunde du få så mycket kit med? Eller så mycket träffar? Nej, men alltså jag träffade, då, det var ju bara pang, pang, tjung, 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 plang. Tjung, tjung, plang. Det är fint. Men bara för det så var det ingen bil här nu, eller? Men varför, vad är oddsen, alltså? Det sprang, det var en kille som sprang iväg här. Jag såg det. Han klubbade hitåt. Alltså, jag skulle vilja se min så här, McCree accuracy nu. En Overwatch-referens. Det är han med hatten, eller? Nej, det är hans. Det är han nu. Ja, just det. Ja, då vet jag det. Då vet jag det. Eller som Victoria sa. It's time for high noon. Åh, du har en bil. Jag hittade det precis. Ja. Du, kör mig. Ja. Vänta på mig, boys. Jag hör en kista. Jag hör verkligen. Jag har den under mig. Jag kommer. Jag har en plan här att vi ska åka alla tre genom ett hål. Åh, ska vi? Jag har inte fattat, vi måste visa hur det funkar. Åh, vänta! Boys! Ja? Jag har en bil. Jag kommer inifrån huset. Ja! Vad stod jag? Kört in den. Kör till sydväst, Denk, för jag tror det finns folk där. Eller saker ligger där. Okej. Åh, där är en portal uppe. Såg den, respektive sydluften. Vi ser rakt fram alltså, 210, rakt i luften, lite ovanför berget där, som bara sprängdes det. Var är... Där till, den försvinner nu. Kör. Var ska vi ta vägen? Åh, en sniper. Ska du ha sniper? Där det är en till. Åh, de har portrerat upp alltså, de är borta. Det finns en portal alltså. Nu. Trickshot. Face clan. Gör det, boys. Okej, okay, det är här framme. Det är folk här framme, alltså. Yo, what's going on? It's Big After Fix Teams here. We got a new Fortnite update. Damn. Oh, vänta. Big Optic Teams, det finns en video. Big Optic Teams from the Face Clan coming directly to you to the Overwatch League. Jag är Klaus, boys. Jag är Klaus, boys. Oh, nice! Träffa Han är laserad. Han har ingenting kvar. Han är död.
Okej, okay, vi har folk från, från vänster, håll. Vänster också. Svärt vänster, det är vänster. Vänster. South. Han gömmer sig någonstans, jag kan inte... Okej. Okay. Han har typ ett hopp på den här snubben sen. Åh nej. Åh, Tobias, vad ska jag göra? Vänta. Okej, jag gör så här. Jag går på åtta bara fram. Denk, du får gömma dig bakom bilen. Ja, jag ligger här. Jag fick en. Jag går på. Okej, okay, då är det en... De är uppe på taket. På taket. Är det två eller de fler, eller? Nej, jag vet inte. Jag tror han är själv. Fick han snygg! Nice, boys! Alltså, någon pruttbombade, var det vi gör? Jag ligger downad hela tiden. Ja, Jones, vad hände, mannen? Alltså? Nej, jag vet inte. Okej, det där var snyggt jobbat av oss, hörni. Det var bra. Jaws Dank, more like Jaws Frank. Wank. Du försökte! Nej, det var svårt. Det var väl sådär. Alltså, jag behöver ju lite... Jaws Stank, kanske? Vad sa du? Jaws Wank? Jaws Stank? Ja, det är också. Nu är inte med PG-13 alltså. Ja, lite. Okej, men hörni, vi har tre bilar nu. Eller? Det står den här bakom. Vi ställer oss här. Jag fixar så här, okej? Okay? Vi måste också tänka på zonen som kommer. Var kör den tredje bilen? Ja, jag tänker det. Vi kör härifrån och till stormen. Eller till zonen. Ja. Exakt, men kolla på det här nu. Jag håller på att fixa racingbana. In med bilen här. Åh, fin. Exakt. Får vi plats alla tre? Nej. Jo, vi kan försöka. Stormen är på väg, alltså vi måste dra. Oj. Är det? Okej. Då skiter vi i racingbana. Försten till punkten där. Nu kör vi. Go. Vad satte du? Loot Lake? Exakt, typ i Loot Lake. Det finns en röd mållinje där. Först. Okay. Ja. Ja. Oj, det här är ju... Det spelar ingen roll hur vi tar dit, men försten dit vinner. och den som kommer hit vinner min rocket launcher. Om jag vinner så får jag kvar. Och skjuta iväg någon av er långt så fan. Upp i himlen. Okej. Rakt upp i himlen. Det här var ingen bra plan. Jo. Okej, jag passar. Du studsade. Och jag hoppas det var värt det. Nej. Det kanske inte var värt det alltså. Nej, ni är före mig. Hur gör du sådana här boost tapes? Det säger jag inte. Nej, det är ju fusk. Har du inte spelat Mario Kart eller? Jaha, det är så det går till. Nej. Det är typ... Nej. Det är ju inte lätt där. Jag är kapper. Oh shit. Jag undrar om det är värt att racea med boosten eller inte alltså. Och Tobias, så du bra val där? Nu kör du ner Dusty alltså. Ja, det var det jag funderade på. Ska man ner eller inte liksom? Men kan man ta... Det är folk här! Yeah, Tobias! Det var ett val! Jag tycker inte revive var ifall det där! Jag har 30 HP bara! Oh. Alltså jag förstår, jag vet inte vad jag kommer att komma ihåg. NEJ! Alltså, jag tar den runt. Ja. Jag funderar på det. Ja, jag vet inte. Kom igen då! Alltså jag tror inte att den här boosten är så bra alltså. För man också... Man måste hålla in handbromsen, är det alltså? Åh nej, Jaws, mannen. Ja! Jag håller in knappen! Mannen, du ska vara försöka! Nej, du ska vara försöka! Du ska vara våga! Nej, mannen! Nej, jag hoppas du springs! Jaws, nej! Jaws, jag kommer ikapp! Tobias, du ska inte komma! Mannen! Okej, Jaws, du tog jag första plats alltså. Åh, vänta, man kan ju få superbuss! Kolla mig, boys! Ja, man kan få flera olika nivåer av bussen. Finns det nivåer, alltså? Håll in och snurra runt, alltså. Då får du supernivå. Jag är röd nu. Nu är jag röd. Åh, jäklar! Min bil kommer ju gå sönder. Det låter sönder. Åh, jäklar. Okej, det var snyggt. Vad fort min går. Charles, mannen, har du kvisat fram, alltså. Ja, just det. Åh, Tobias blir död av det där. Det kan vara folk uppe på berget. Jag tyckte jag hörde skottet. Ja. Det var fett. Det var fett alltså. Och tre bilar. Det var bra race alltså. Sorry. Sorry. Ska vi... Yeah!
Jag behöver ju loot och själv, ja, alltså. Men ska vi döda någon eller ska vi försöka hitta? För vi har inte jättemycket HP för att fightas. Men ska vi inte utforska nu när vi har varsin bil? Åh, oh, vänta! Lazy Links, eller? Ja, men ska vi dra Lazy Links då? Det ligger ändå lite... För då kan vi kanske hitta lite folk på vägen dit också. Och HP möjligtvis. Vad sa du någonting, Joss? Bandage, tänker jag på. Ja, jag har ingenting sånt, va? Jag kanske har en campfire kan hålla. Nej! Där var Sten. Jag har launchpad, ingen campfire då. All right. Jag kommer väl bli downad igen, antar jag. Eller så tror jag ska hinna fatta dig. Okej. Åh, det ligger fett med ruta framme mig. Rakt west. Jag vet inte, det ser inte ut som det alltså. Det ser ut som någon som har varit här förut. Eller? Ja, nu här kan det finnas bandage. Lite minisköldar ligger. Ja, det ligger bandage grejer här alltså. Det är lugnt att de har inte tagit alla grejer. Åh, jag fick trä, jag behövde alltså. Ja, det där är bra. Åh nej! Vem speedade det där? Den rullade ner i vattnet. Den rullade ner riktigt hårt alltså. Jag behöver lite ammo till min sniper också. Jag har noll skott alltså. Det var det värsta. Jag har bara 10. Det är folk västeråt, eller högt upp på berget. Tapes här nere ligger där, en... Ja. En minikyl. Ja, det behöver jag. Jag kan ta... De resterande. Ja, det var bara en rackare kvar. Här finns det till alltså. Var fanns det en mini? La en mini där. Det är en som tittar på oss! Nej! Nej! Jag ressar om du håller på. Ajajaj. Ressa, jag håller honom. Jag vill inte dö. Jag bygger såna jättesmå små plankor. Jag hade precis druckit drinken. Alltså jag piskar den snubben här nu. Det är bra. Är han själv eller? Han är själv. Tror jag, eller? Han är inte helt tokig nu. Han bygger mycket. Jag står igen. Nu kommer han fallandes. Kommer hans polare med bil nu. Han gör det alltså. Men han är så himla byggig alltså. Jag fattar inte. Jag håller på. Nej men. Oh. Jag fick en sagmannen. Nice. Okej, det var det bara med hans polare någonstans, vart är han? Nej, de körde iväg, det var nog inte hans polare. Han blev bara downad alltså. De är Tobias. De har bara 30 HP, så det är ett bra tid. Ja, men det är inte den jag hade i början, den har jag fortfarande. Läkla revolver, alltså det är bra. Det är folk 200 typ. Du ser min dyker där. Jag har bara 3 skott. Fick de Tobias? Ja. Nice man. Jag snor min i själva för kring. Eller behöver du ha? Jag har ju ingenting. Okej, jag droppar efter. Oops. Jag ska bara försöka ta en sniper. Såg ut som jag ska göra. Ja, jag tänkte väl det. Jag bara, ska jag få sniper? Så jag hittade min just nu eller? Ja, jag hittade den. Nice. Och någon som skjuter mot oss, eller? Japp. Åh, knockade jag. Nej. Vart är de? South. En död. Ser inte en till. Ja, han kommer springande. Japp. Där. Ja, det är en snubbe där. Ja. Han verkar inte ha så mycket material, han bygger med tegel nu. Han kan ha lite låg. Tegel. Så vi ska hitta den här... Ta nu, det hade ju varit bra alltså. Åh nej, jag har ingen avskott. Han har ingen material alltså. Han fick ut, han tog ut sin polas. Kör dit. Och? Vi kommer i bilen nu. Ja, det. Kan du köra över vattnet eller? Ja, det går jättesakta, men det går. Ja, jag är på alltså. Nej. Ja då. Ja då. Oh my god, vad gör ni? Alltså, det är kul. Alltså, han träffade mig endast alltså. Nu kommer Stoven ju. Är kvar. Han är alltså, har ni byggt en stuga? Ingen gillar dig. Så ja. Åh nej, cirkeln. Åh nej. Jag tror att ni fort eller? Ja, jag tror det va. Jag måste springa in. Jag kan ta. Klipp till lite platt mark jag kan bygga till oss.
Jag är här. Nice. Okej, okay, nu kör vi. Är du inne? Jag behöver AR-skott sen. Och sniperskott om någon har. Jag kan droppa AR och sniper. Och rocket som någon har. Där har du. Varsågod. King är du. Ha det bra, man. Okej, vi är inne. Det är 6 pers kvar, alltså. Vi får se, det kan vara olika lag och sånt. Jag har en kille än så länge. Ja, men Drozzy ligger bara down hela tiden, alltså. Ja, jag vet. Du, det har jag också lägga och gjort. Det är inte min dag idag. Jag hade min challenge jag i början, alltså. Jag typ inte tappat på. Vänta. Wow, det var en lagspare. Åh, oh, jäklar! Åh, oh, Tobias, hoppa på taket! Åh, oh, just det! Det gick, vänta! Jag måste ju försöka igen, Nu är jag så fokuserad på... Det är stunt. Okej, och så tar den, så tar den bra med. Åh! Åh! Det är skills, alltså. Stunt, och sen... Nej, du puttade ut mig! Skit! Jag gillar att det kommer ett annat lag, bara, vad gör de? Vad håller de på? Det här är ju faktiskt... Ja, jag satt alla tre, alltså. Ett spel i spelet. Men, åh, jag hoppar för långt. Ja, man skulle ju bygga en rollercoaster eller någonting nu. Ja, det var ju kul. Ja, men, nej, jag var ingen bra på det här. Men vänta, kan man åka på såna här bounce pads med bilar? Det är bara att testa. Åh, oh, shit, det kan man! Oh my god! Åh, oh, jäklar! Oh shit! Hallå, ja! Nej, vad sjukt! Det där var galet, alltså. Åh, oh, det är någon som skjuter på mig. De skjuter på stackare som åker inte bilar, okej. Okay. Ja, de är ju rätt nära ju. Okej, alltså. Kan inte jag få bara stoppa i bara? Absolut. Välkomna bort. Jag försöker köra oss till nästa. Åh nej. Åh, jag är på det. Okej, okay, jag bombar den där. Just det, jag har fortfarande inte AR. Jag kör ju med min revolver, alltså. Det är för män. Men ska du ha... Nej, det är ingenting du kan erbjuda. Säkert. Är någon av er som har trä förresten? Jag har 40 trä, va? Det är en kille som är nära här. Ja, en pusha på. Vi har en sån här gubbe med skelett också. Ja. Blir jag snipad framifrån eller bakifrån? Och de bygger sig. Och jag har inget material, alltså. Han pushar där, en kille. Akta er på nära. Han är grym, jag fan inte tog honom. Bakom mig, bakom. Är det inget material, eller? Nej, vi blev värda, hade 45 träd och de bara kom och snackade oss, alltså. Ja. Ja, men det var bra racet, alltså. Shit, vad kul grejer man kan med bilarna. Det är helt sjukt, alltså. Ja, verkligen.